Tja, Fredrik här från Let's Switch Movies. Idag är jag och Linus ute på ett spinpass efter höstgädda. Och vi har fått äran att prova lite betning från Daiwa. Vi kommer köra Lazy Jerk 15 cm och utmana dem emot Sidekick Shad 23 cm. Det ska bli riktigt spännande att se om det är hårdbete eller om det är gummibete som levererar mest fisk idag. Gå ner i kommentarsfältet, skriv vad du tror kommer leverera mest fisk för oss. Men nu är jag riktigt taggad på att köra igång. Let's fish! Så vad i helvete händer? Första kastet! Oj! På den där. Så vad i helvete händer? Jag tappar det alltså. Sådär då, jag tänker börja med en lazy jerk och Fredrik startar med en jig. Ska ju testa det här nya Daiwa-spöet. Men jag tänker att det pratar vi mer om sen när jag förhoppningsvis har drillat lite fisk på det också. Men nu kör vi. Bara fly igång. Jag ska göra det. Jo då. Där sitter han direkt. Va? Ja. Smacka i på en gång. Oj. Vad hände Fredrik? Första kastet? Jag ville ha den där. Första kastet. Jag bara sög i. Vi står och tittar på elmotorn. Helt ofokuserad. Jag släppte han. Ja, han gick hem. Han var en liten rackare. Första kastet. Det började bra. Första kastet. 1-0 till gummi. Det var inte. Det tog inte många kast utan fixa att kroken sen. Nej, men det ska jag. Då kör vi vidare. Idag befinner vi oss i en typisk svensk insjö. Det är humusfärgat vatten. Det är 2,5-3 meter djupt. Och den här sjön innehåller gädda, abborre och diverse vitfisk. Nu kör vi vidare. Let's fish. Helvete! Oh, den här kan vara bra, Fredrik. Är det så? Oh, jävlar vad han drar. Annars stånkar han bara. Jag har aldrig drillat på det här spöet förut, men... Oh, han snurrar sig. Ja, han är kraftig. Den här är lite grov. Jävlar vad han hugg hårt. Fy fan. Lazy jerk vet ni. Så ska de tas. Det här kallar jag julgris. Kort. Han är ganska fin. Men tung så in i helvete. Jag vet inte om det syns på kameran men han har precis käkat någonting. Oh, här är något hårt. Ska man gå tillbaka då? 1-1 står det då. Lazy jerk mot gummibete. Mot sidekick shad. Tack för fighten. Sådär ja. 87 cm. En bra start. Så ska det tas. Nu tar vi fler. Så då, jag har dragit två gäddor på den första färgen utav Sidekick Shad jiggen. Tänker jag att jag tar den här. Cartoon Pike. Riktigt härlig färg. Linus fick ju på lite färggladare. Så varför skulle inte de kunna hugga på den här när jag slänger på den? Tar och öppnar den. Slänger på en stingers. Och den här är riggad med stingers från JM Riggs. Kommer gå klockrent i vattnet. Slänger vi på den, tar vi ett kast. Sådär då. Och Fredrik mitt bete, tänkte att jag också gör det. Ska jag hitta på en annan färg av Lazy Jerken. Och det blir så mycket. Inte alls. Det tog inte många kast med första, den nya färgen. Första kastet. Oj. Jag ska välja bete här. Alltså. Jag kanske ska ta en skrik i färg. Ja, det tjonga i direkt. Nu följer den bara med. Jag misstänker att det är något mindre. Första kastet på Cartoon Pike. Mm. Kul. Liten rackare. Får gå hem lite snabbt. Så ja. Sån här rusning har jag inte känt på länge. Sula ut på djupet och så högde bara i.
som jag brukar säga, den här håller sig lite djupt. Det, här, det känns det här är i hela handen att det är lite vikt bakom den. Akta linan, eller ankar. Jag tror jag måste handla den. Jag tror jag får ta något. Ja, den är inte jättestor, men den är... Är du säker? Alltså. Den är inte jättestor, men den är pigg. Han är 90 än. Ja. Han är så min. Jag slängde ut sidekick-kedjan på djupet. Lät den sjunka, tog hem den riktigt sakta. Och så högg det i. 80 cm lång. Riktigt roligt på den här jiggen. Ja, 4 fisk mot 2. Det går bra på jiggen nu, så jag tror Linus kanske är lite sugen på att byta. Jag vet inte. Men tack för fighten. Bye bye. Ja, oh, shit, vad kul. Vilket hugg. Oj, oj, oj. Nu är jag nöjd. Vad gör Franco? Jag bromsar inte i tid. Ja, nu lossnar det. Var träffar du? Jag kastar upp ett i buskarna. Där får man ingen fisk. Säg inte det. Kanske klipper nu bara för att jag har en grenjäkel med in. Kolla det där. Det var femte fisken på sidekick shad. Så att... Kul att du hugger i. Cartoon pike. Men nu tänker jag byta färg. Se om det är någon annan färg som kan leverera. Den är snarlik. Lite längre än den jag fick innan. Riktigt roligt hugg faktiskt. Som en delfin. Mm. Stack han iväg. Steel grey. Provar vi nu. Lite svartare bete. Lite mörkare. Oh, den är ju inte så svart. Den är ju faktiskt grå. Den såg svart ut i förpackningen. Men den här tänkte jag rigga med en instant spinnerbait. Jag tror inte det är något problem att dra fisk på den här. Du är helt bra. Jag tog precis i nedslaget. Oj, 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 oj. Jag hade precis huggat precis bredvid båten. Och så... Ja, det är din största. Ja, det här är nog den största. Ja. Ja, där någonstans. Den tog direkt i nedslaget. Och instant spinnerbait. Fast där tror jag inte var så mycket som spelade roll, utan den här gick till attack direkt när det slog ner. Ja, det var sjukt faktiskt. Kolla in färgerna på de här gäddorna. Det är så speciell täckning på dem, men det är brunt grumligt vatten. Riktigt kul. 80 cm igen typ. Ja. 80 cm gädda. Klippte stenhårt. 3 åtfiskar rad. Ja, men det är kul. Och så hade det hugg precis innan också. I båten. Precis i båtkanten när jag skulle lyfta betet. Då drog det till. I padden. På en annan fiske. Det var inte samma. Nej. Ja. Du är sugen på att byta till jigg nu, Linus? Ja. 6-2 eller så är det. Ja, 6-2 ja. Till jigg. Jag tänkte gå igenom lite snabbt 3 tekniker som vi använder oss av när vi kör lazy jerk. Teknik nummer 1 är en när du bara vevar monotont. Då får betet den liksom sakta sida till sida gång så här. Teknik nummer 2. Det är antingen att du jerkar den med hela spöt. Som en vanligt jerkteknik. Då får den en mer sida till sida gång. Eller så vevjörkar du den med veven. Du får exakt samma gång, sida till sida. Ett otroligt lätt fiskat bete. Och det är det här, när du vevjörkar eller jörkar med spöt, att du får en sida sida gång. Och sen gör du en paus. Så att den liksom hänger. Speciellt när det här betet nu har kommit till slow sink också. Får den ett sjukt fint häng. Så att sida, sida, vevpaus. Teknik nummer 3, som många inte kör med. Det är att jobba med hela spöt. Hela längden, dra spöt. Veva in slacket med... Veven, låt den hänga. Dra igen med hela spöt. Veva in slacket. Då får betet en jättesnabb sida-till-sida-gång.
och sen paus. Och det här kan trigga de mest tröga gäddorna faktiskt. Skjut bra har det funkat. Att kasta ut, jobba med hela spöet så att den liksom får en snabb sida igång. Paus. Det kan vara riktigt effektivt. Så där borde ni testa faktiskt. Nu ska jag dra en fisk till. Cartoon Pike, Lazy Jerk, första kastet och han högg stenhårt. I hugget så flög fiskarna upp i vattnet alltså. Ja, fy fan, de är på hugget alltså. Han ska få se vad tillbaka. Sådär då. Lazy Jerk har levererat störst fisk, men färre fisk. 7-2 till Sidekick Shad. Så att vi tar och byter nu, så att jag får köra Igelstund och Fredrik kör hårdbete. Så vi ser om det är Fredrik som är het idag bara, eller om det är bete som är grejen. Jag tror Fredrik är jävligt het idag, han känns på hugget i öran. Olive Roach, det är den jag fick på i Lazy Jerk, samma färg, så att jag testar den här. Så, nu kör vi. Där högg det igen. Lazy Jerk, Magic Orange. Knyckte hem den med rullen i ett vevstopp. Drog det till. Precis vid båten också. Ja, precis vid båten. Han gjorde ju världens rusning in under, så jag trodde spöt nästan på honom. Tog på den där. Kul. 7-3. De här betena levererar. Ska vi försöka höja den här lite grann. Så att det kanske jämnar ut sig. 7-7 på hårdbeten. Det gick så där. Min första på... gummi, sidekick chat. Kastade efter Fredriks fisk. Huggde på. Då plockade jag samma fisk som jag plockade på mitt andra kast i morse på Lazy Jerken. Nu på en sidekick chat i samma färg som Lazy Jerken fick på förut. Och ja, hon har simmat upp lite längre i sjön faktiskt. Vi har flyttat oss ju. Och ja, en 87a till helt enkelt. Sjukt roligt. Ska simma hem. Hon har varit med mycket idag. Åh jävlar, hon är pigg dock. Bra jobbat. Samma fisk, sjukt alltså. Det har gått en timme kanske emellan. Har simmat upp 100-150 meter upp i sjön. Ja, ja men kul. Jävlar, det är stumt. Hon måste ta fast i något. Ja, eller så är han jättestor. Nu, oj oj oj. Fan hände? Han måste ha fastnat i något. Det här var det hårdaste hugget idag kan jag säga det. Han drar åt sidan bara. Antingen fastnar han i något. Eller så är han 100 cm på. Jag tror att den är 100 cm. Kanske inte alltså. Oh, den är skuld. Den är fetan. Ser vi inte. Oh, den är fin. Störst då kan jag säga. Jo du. Sådär då. 96 lång, nästan 6 kilo. Sjukt roligt. Och det står 9-3 till jigg. Eller till gumbete. Sjukt rolig fight. Han har blivit biten av en större fisk också i stjärten. Det är den vi ska ta nu. Nej, men fy fan vilka fisk vi har. 12 fisk upp och fy fan, det är helt otroligt. Men ska vi se vad tillbaka. Och hoppas vi tar fler fisk. Tack för fighten. Åh, fy fan vad kul. Oh. Sidekick Shad i Olive Roach. En 87a och en 96a. Och det här bettet från 96an är fan inte att leka med. Satt in en rasselkammer i stjärten. Stjärten rör sig otroligt mycket i vattnet när man fiskar den långsamt. Med den här
räfflade här. Sjukt fint. Så nu vill jag ha en till. Jag tänkte, nu har vi fått en del fisk och nu vill man testa den runt lite. Så jag tänkte sätta på en big tail på den här bak. För att se om man kan få någon fisk på det. Första kastet med lazy jerk med en big tail på. Svaxar vid båtkanten. Ja, roligt. Den ser grov ut, ja. Första kastet med Motoroil Burbot. Alltså, vad det händer? Första kastet! Oj. Fy fan. Första kastet med Motoroil Burbot. Alltså, det är helt sjukt. Ja, det är en fin fisk igen, alltså. Jädrar. Ja, det är roligt fisk idag, alltså. Ja, 98 centimeter. Jag kan ju säga att de här gummibetena levererar ju stort idag. Jag tror att vi snart får börja köra gummibete bara två, för att det här vill vi inte gå miste om. 13 fiskar upp och hur många har vi? 7 över 80 cm har vi. Så att ja, 2 över 90. Den här är nära 100 sträcket alltså. Jag ska få se om tillbaka. Tack för fighten, min vän. Så jävla snyggt. Åh, fy fan. Bra jobbat. Vilken jävla hugg alltså. Smack sa det bara. Första kastet. Så där då var dagens utmaning slut. Och det har varit ett sjukt lyckat pass ju. Ja, verkligen. 15 gäddor upp på gummibete. Och 11 gäddor upp på hårdbete. Jajamän. Sjukt fina beten faktiskt. Mm. Och jag har fått äran att testa det här spöt idag. Ett Prolex X i 120 gram. 244 centimeter. Det jag tyckte har varit väldigt skönt med det här spöet är att det är så sjukt lätt. Så man har typ, ja, det inte känns alls i armarna så att kasta med. Så att sjukt prisvärt spö, för ja, det kan jag verkligen rekommendera. Jajamän. Så stort tack till Daiwa Scandinavian som har bidragit med de här grejerna idag. Och har du gillat det du har fått titta på idag, tumma upp klippet. Glöm inte att prenumerera på oss, för det uppskattar vi verkligen att se. Till nästa gång, skitfiske på er. Let's fish.